Tjena Tub. Jag vet inte om ni ser mig sådär jättebra här i solen, men det har väl ingen betydelse. Det är viktigt att ni hör vad jag säger, för jag tänkte jag ska berätta storyn. Det här helvetets historia som vi har gått igenom nu i en vecka. Lite mer än en vecka. Det handlar om Loke. Så ni som inte vill höra Lokes story så behöver ni inte titta vidare. Det har ingenting med D24 eller motorcyklar eller bilar att göra, utan det har med min hund att göra. Det är så här att vi gick ju... Vi svalde kroken, om man nu ska säga så här. För att Loke var kryptokid, som det hette ju från födseln, alltså innebär att hans kulor har inte trillat ner i posen, utan de var i bukhinnan. Och... Det är ju en cancerrisk på 1,5% tror jag det var. Så om jag läste rätt. Så man kan säga att av 100 hundar så är det 1,5 hund som har löper risk att på äldre dag få testikelcancer. Vilket är allt som oftast av studier visat är en godartad cancer. Men... Den cancern dör ju, så den måste ju ändå plockas väck om det då inträffar. Men det är fortfarande som sagt 1,5%. Dock så finns det ju 0,5 eller 0, något typ procent att en hund kan ju dö under narkos. Men det säger de ingenting om. För då hade inte folk gjort operationen, då hade de inte tjänat pengar. Hur som haver. Jag svalde den här kroken och jag bestämde mig då för att... avlägsna Lokes kulor. Så vi kontaktade veterinären och jag var lite så om vi ska göra det nu eller inte, tack vare att det är så varmt och det är ju risk för infektion. Men det var det ju inte, utan den risken gällde ju typ från och med juni, och vi är nu på slutet av maj. Så jag tänkte liksom, ja okej, säger ni det så, ni vet väl, ni är väl veterinären, ni har väl koll på läget. Så förra måndagen på morgonen åkte jag ner med Loke i Sölvesborg. Han blev opererad. De gjorde två ungefär så långa snitt på honom för att plocka ut vardera kula. Och ja, frid och fröjd. Under de här krokiga stunderna så kom han hem. Jag tog hem han. Och allt verkade vara okej där på måndag kväll eftermiddag. Visst, han hade ju ont. Givetvis, de har ju varit och kretat och skurit och sutt och haft sig i han ju. Tisdagen gick ju rätt så där, men jag tyckte liksom på tisdagen att det börjar bli lite såna här. De har ju rakat han under hela magen, om man säger. Så man såg ju huden på han ju. Jag tyckte det var lite konstiga bölder som började bildas ju. Men... jag tänkte de har väl varit och dratt och slätit i, så visst det kan ju bli lite svullnad eller irritation eller någonting sånt. Men ja, jag höll lite koll på det. För jag tyckte inte det, jag gillade inte de sakerna där. Onsdagen sen så blev det ännu, bölderna har blivit som typ halva tennisbollar. Och då ringde jag och kontaktade dem. Och på onsdag kväll så reagerade jag på att det började droppa blodaktigt, varaktigt från den ena såret. Och då var det bara panik. Så morgonen, torsdag morgon, åkte jag tillbaka till veterinären. Så ni måste kolla detta här, för det kan stämma. Det kan inte liksom, det är inte rätt. Ja, nej, men då var det ju än en gång, precis som jag misstänkte. Ja, nej, men det var bara lite hudirritation. Så men de här dropparna, vad är detta? Det kan ju liksom inte droppa var ifrån såret. Det är ju en infektion. Ja, nej, men bara tvätta med vad heter det? Koksaltlösning och håll såret rent och så. Och låt han absolut inte slicka på såret och så. Nej, men det fattar jag ju. Men jag tänkte, ja, okej. Säger du det så är det väl så då. Så jag åkte hem och jag tvättade såret och jag... skötte om det och plåstrade om det och liksom var det stup i ett, och så fort det droppade någonting masserade ju lite försiktigt på de här bollarna som hängde under honom som var fyllda påsar. Och det skulle då komma ut
om jag masserade ju där och sett till att genom det här hålet som har ju skapats av infektionen i såret så att det skulle komma ut. Och sen då givetvis har de satt om honom då på antibiotika. För att det var ju, de gjorde en prov eller test på den här vätskan ju, och det visade sig då att det var bakteriell. Så han fick ju antibiotika för det. Torsdagen gick ju med detta ju då, och sen fredagen tror jag det var, då började han få feber och var påtagligt, mådde illa, mådde dåligt ju. Men ja, jag tänkte antibiotika måste ju ha 2 dagar i alla fall och kicka in och liksom och komma igång ordentligt ju. Så jag tänkte jag väntar då ju och se vad som händer ju. Sen på lördagen när jag gick upp och skulle till jobbet så gick jag ut med honom. Men då fick han ett frispel. Och då, jag förstod liksom inte vad var det som hände för. Det är det precis som blixten har slått i han. Han bara liksom hoppade och var helt hysteriskt orolig. Och jag såg ju inte, för att jag menar, det är inte så att jag kryper på alla 4 bredvid han ju. Och när vi kom in, då hängde det alltså typ som mitt finger långt. Vävnad, kött, någonting. Där såret har gått upp så mycket så det innanmätet, innanför såret, har trillat ut. Och din jävel, där fick jag panik. Där jag visste inte vad fan jag skulle göra. Alltså jag bara riste hela jag. Så det var patcha ihop han med vad jag kunde så att inte ännu mer trilla ur det här öppningen ju av sår. Och sen i all hast och lust vände och körde upp mot Växjö för det är Annikura där. Men då var det en kontakt på henne jag pratade med som jag känner. Eller jag känner inte henne så direkt ju, men ja, skitsamma. Någon jag är bekant med. Ringde också henne för hon är också jobbad på veterinärsklinik. Och hon sa att det är inte lönt att köra till Växjö för de har ingen jourhavande veterinär. Så de kommer att lägga honom i en bör. Så får de vänta till på måndag. 180 grader runt, allt före någon töja hela vägen ner till Hässleholm. För där fanns det ju då på Annikura en jourhavande veterinär. Ringer på jourdörren. Alltså, gud bevara mig väl om de hade sett hur jag körde bil. Men skitsamma. Jag kom ner dit. Jag trodde faktiskt inte Renault kunde gå så fort. Men vi behöver inte gå in på det. När jag väl kom ner dit. De bara tittar på han. Ja, nej, det ser inte bra ut. Vi ska bara hämta en bit papper som du får skriva på innan vi tar in han. Och jag tänkte, vad är det nu? Så jag läste ju det här lappen. Alltså, jag vet inte vad jag ska säga till er. För att de ska överhuvudtaget röra vid han och ta in han och titta på honom, så var det 30 000. Men det var bara om du skulle titta på honom. Men de tippade på ungefär, eftersom det är infektion och det är operation och det är helg och det är jour och det är ditt och datt. Så var det, de tyckte det var bra om jag hade 70 000. 70 000, fattar ni? 70 000. Och jag bara tänkte för mig själv, jag har inte de pengarna. Vad fan ska jag skita fram de pengarna ifrån? Och ja, men du har väl en försäkring på hunden? Jo, visst har jag det, men ring då för fan försäkringsbolaget och hör med dem. Ja, men det kan jag inte för de har stängt. Ja, precis. Hur ska jag då kunna ringa om de har stängt? Nej, men då får du betala, så får du reglera det i efterhand med försäkringsbolaget. Jag säger, men jag kan inte betala. Jag har inte de pengarna. Ja, men vi kan, typ de kunde hjälpa mig med något jävla lån. Nej, vadå? Alltså, ni säger att ni är så måna om djuren, men ni säljer ett lån till mig med 7 hög jävla ränta för att ni ska röra ens vid min hund. Alltså för helvete, vadå med maffiaverksamhet? Sen när jag läser på den här lappen, jag vill inte resa mig in och gå, för jag har lappen kvar. Jag tog den med mig, jag gav dem inte till dem. Då står det ju typ, alltså jag kan inte formulera det så politiskt korrekt, men det var ju typ någonting att om du inte betalar så har Annikura rättigheten genom den här avtalet då, att de behåller hunden tills hela summan är betald till Annikura. Så de kör alltså till och med ren jävla utpressning med folk. För de beslagtar din hund om du inte betalar. Alltså, ni är så måna om ditt djur. Fuck you, för fan. Är det jävla maffiaverksamhet och bara
sura pengar, 70 000 och 5 000 plus avgifter per natt som hunden skulle ha legat in. Så det är där förmodligen blir det 70 000, för att man räknar ju så helg, och så ville de tippa det på de 40-50 000. Tar de det, så, och då skulle det bli komplikationer och kunde bli mer. Plus då 5 000 per natt. Alltså för helvete. Så jag sa nej. Jag går inte med på detta. Jag gör inte det. Jag tar honom med mig hem. Då fick jag skriva på en annan lapp. Där jag intygar att jag tar hunden med mig hem. Mot deras inrådan. Aha, okej. Okay, så nu ska ni hota mig typ med att... Vadå? Alltså, nej. Jag bara tänkte, för helvete. Jag var så förbannad. Jag var så förbannad så jag bara skakade. Men jag har faktiskt lyckats att påta, tvättade kliniskt rent mina händer, tog med silvervatten, antibakteriellt då, så allt, och tvättade rent såret, tryckte försiktigt tillbaks de här köttslamsorna, vad det nu var som hängde ut. Genom det hålet och tvätta och lappa om han 3 gånger om dagen. Och idag har vi varit då tillbaks i Sölvesborg. Och vi har precis kommit hem. Helt utslagen. Han är fortfarande den här kåsen. Och ja, de bad så hemskt mycket om ursäkt. Det var inte meningen att det skulle bli så. Men på grund av infektionen har såret gått upp. Och det de har sytt när de har tagit väck koddarna på han. Typ den här röret eller något som led eller något. Jag vet inte vad det är. Det är det som har släppt. För den här nätet som de har lagt in i såret med. Som skulle hålla grejerna på plats. Den har också släppt. Därför allting har trillat ut. Så jag hoppas och ber till Gud nu att verkligen detta helvetet tar slut. Så att nu är det 3:e gången. Kretat, karvat och sytt i han. Att nu... stanna grejerna där. Det blir ingen mer infektion. Så nu liksom får det slut på detta här. Och hade jag visst vilken, alltså de här med hur hög risk det är att han kan få testikelcancer versus hur hög risk det är att han kan dö under narkos versus allt detta helvetet som vi har gått igenom nu med honom och så mycket som han har fått plågas för detta här, så hade jag aldrig någonsin beslutat att ta ett sånt korkat beslut att sterilisera honom. Så fan heller. Aldrig. Stackars hund. Nåja. Tänk på det när ni tar ett beslut vad det gäller hela er. Fundera på det hellre 2-3 gånger och ta reda på fakta. Gå inte på vad rekommendationerna är. För att rekommendationerna många gånger har jag en känsla av att det är bara för att få in pengarna. Det är inte, enligt min upplevelse som har varit nu och den här erfarenheten som jag har haft den här veckan med Loke. De skiter fullständigt i hunden. Det är inte hunden det handlar om, det är pengarna det handlar om. 70 000 för att fixa hunden. Fy fan, så jag. Jag skulle vilja faktiskt starta en namninsamling. Som jag funderar på väldigt skarpt, och jag vet inte hur jag ska gå tillväga för att det ska bli rätt. Men jag funderar skarpt. Och jag ska göra det, jag vet som sagt en gång inte bara hur. Men jag vill göra en namninsamling som ska skickas in till regeringen. För att jag vill att det här maffiaverksamheten med på djurens bekostnad. För att någon jävla vinstdrivande bolag ska tjäna miljarder. Det måste ta ett slut. Alltså det här veterinärskostnaden... på något sätt måste regleras på att, alltså staten får sätta ner foten och tycka liksom att nu räcker det. För det alltså jag kan fortfarande släppa det. 70 000 för en operation, vadå, ta en kvart. Nej, det är inte rimligt. Det är inte rimligt. Det är fan inte rimligt. Nåja, ni får ha det så gott mina vänner, så på onsdag när hojen kommer så kommer nästa film. Ha det gott och ta hand om er och ta hand om era djur. Bye.